Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Ja, det blir ytterligare en ny video på kanalen som vanligt här. Jag kör mitt race fortfarande, kommer att köra så länge jag vill och kan åka, tycker det är kul. Ja, idag är det fredag. Fredagen den 25 oktober 2024. Vad innebär fredag? Jo, gott folk, ska berätta vad jag. Det är ju helg. Ja, nu tar man helg. Har semester ett tag. Ska bli gött och leva livet bara nu här nu. Ja, många börjar sitt höstlov idag har jag hört. Ja. Här är kul att veta om någon av er som har höstlov idag eller när ni får, ska ni göra under höstlovet. Många brukar åka skidor och sånt. Men har en liten plan vad jag ska göra under mitt semester, så det får vi se vad som händer då. Så jag vill passa på att önska er en trevlig helg där ute. Ta väl hand om er, var redan med där ute. Ja, så hörs och syns i nästa video allihopa. Ha det bäst, sköt om er, hejdå.